Fattar ni det här att vara kille över 40 år och inte ha knäpp på klockan? Förstår ni det här? Jag har ingenting att prata om på eftermiddagen förutom att jag glömt steg på klockan. God morgon. Vi är på väg till Bollnäs, Vallsta. Lite morgonmys som jag har börjat gjort på lördagar. Springer med dem. Jäkligt kul, slippa springa själv. Härligt gäng. En dag avbryter jag väl att det är oftast ganska tidigt på lördag morgon. Och jag lär ju åka dit idag en stund. Jag är ingen morgonmänniska. Och idag ska vi som sagt till Vallsta eller Orbaden ska vi samlas och springa. Jag antar att det blir lite stiga runt där. Säkert ska vi upp på Åsberget. Jag har ju sprungit lite där tidigare när jag har sprungit två toppar bland annat. Och deras heter Kvardåsloppet. Så att någon stig känner jag kanske till, men det ska bli spännande att se vad vi hamnar på idag. Så att ja, det blir kul. Klättring, någon felspringning och allmänt trevligt. Super. Grymt initiativ det här tycker jag. När vi turas om från olika orter då, att bjuda in till att guida runt på våra favoritstigar. Det gör att man får komma ut och se lite nytt, springa på nya ställen. Sådär och träffa ja, som sagt likasinnade som också tycker att det här är kul när vi håller på med. Det blir klart att det blir väldigt trevligt. Mycket garv. Alltid någon som håller låda. Ofta heter han Magnus och är från Bollnäs. Det är fantastiskt. Vem käkar bulle, Anders? Kanske inte den ordningen, men Bulle blir det i alla fall.